Dig, sir. Eh, vi ska kika på forloopar. I det här exemplet tänkte jag att vi ber personen som kör programmet att eh, skriva in ett tal. Och eh, det vi ska göra i lilla programmet är att forloopa igenom och skriva ut alla jämna tal upp till det där talet. Så säg att jag matar in 9 så ska programmet skriva ut 0, 2, 4, 6, 8. Och sen är det det med det. Så fålopar ska vi ta och kika på nu. Till att börja med så ska man ju mata in något tal ifrån tangentbordet. Så vilket tal är det då som någon ska mata in? Eh, ange ett maxtal exempelvis var det så på skärmen. Så. Nu ska vi då hämta in den här siffran och det kan vi då göra på flera olika sätt. Vi tar och väljer ett av dem. Int. Max kan vi väl kalla den där maximala siffran som vi ska mata in. Eller förlåt, vi kallar den för num istället. Det blir nästan smidigare. Nu ska vi då läsa in från tangentbordet och konvertera den här till ett heltal i en och samma rad. Vi säger, vi ber klassen int om att parsa något. Och det den ska parsa är det som kommer ifrån tangentbordet i form av konsol Readline. Så i den raden så hämtar vi in någonting från tangentbordet parsa det, alltså läser, tolkar det som om det vore en integer och sparar undan den här integer. Så nu är det dags att eh, forloopa igenom det här. Jag skriver FOR och eh, jag behöver en variabel I att loopa på. Jag säger att I är 0 när jag börjar. Sen får vi tänka lite här. Hur länge ska vi hålla på och loopa? Jo, vi ska ju lopa tills dess att det där maxtalet är uppnått. Så det där maxtalet var ju det man skrev in. Vi kallade den för NUM. Så vi börjar räkna på noll och sedan håller vi på upp till det här number som användaren har skrivit in. Sen ska vi ju se till att hoppa över tal. Antingen kan vi göra det här uppe eller nere i funktionen. Jag tar och gör det här uppe. I är lika med I plus 2. Så mycket ska vi hoppa. Faktum är att det finns ett litet kortare skrivsätt för att säga det där. Ni har ju sett det sättet förut. Om jag istället säger I plus är lika med 2 så betyder det precis samma sak. Ta bort lite mellanslag här nu när vi har sett det så i plus är lika med 2 är ett annat skrivsätt för att säga att i är lika med i plus 2. I++ plus plus har ni säkerligen stött på och i++ plus plus betyder att vi ökar med 1 eller i minus minus innebär att vi minskar med 1 men om det är något annat tal än just 1 så finns inte det här förkortade skrivsättet. Men om vi ska öka med något annat tal, om vi ska lägga till 9 i varje snurr så kan vi då säga i++ plus lika med 9 eller i det här fallet 2. Efter det där så börjar det bli dags att skriva ut vad vi fick. Konsol.writeLine line kan vi väl kosta på oss att skriva ut med. Och det vi vill skriva ut är själva talet. Jag skriver ut på det där lite tjusiga sättet. Talet nu, kolon och vilket tal som vi skriver ut. Så på det där sättet så kan vi då läsa in ett maxtal ifrån tangentbordet och sedan så loopar vi upp till det här maxtalet som vi kallar för NUM. Och skriver ut alla jämna tal. Jämna tal därför att vi hoppar två steg i våran karusell under tiden som vi kör. Vi kör det här programmet. Ange ett maxtal. Låt oss säga... Kan vi väl ta, 9. Och när vi skriver in maxtalet 9 så får vi då utskriften eh, 0, 2, 4, 6, 8 och så vidare. Vill vi hoppa fyra steg per gång så kan vi skriva en 4 där istället och prova det. Maxtalet eh, 23. Och alla med fyrhopp upp till 23 blir då 0, 4, 8, 12, 16, 20 och där tog det stopp. Så på det sättet så kan vi då hantera oss en liten forloop. Det finns ju andra typer av loopar också men på det sättet funkar en forloop i alla fall. Hej!